A-final juniorer, A-final juniorer, 791, Peter Fransson, Vimmerby. 736, Johan Karlsson och Graberg. Han hade inte längre, utan de får ju titta då. 791, och oj, vilken hö! Oj, oj, oj! Det är 791 som tar det slåss i alla fall. Och det var ju Peter Fransson ifrån Vimmerby. Och nu hänger väl 733 på där. Här gäller ju vinna A-final här i semesterracet. Och det har Peter tänkt att det ska vara en hemmaseger. Ska han klara av alla attacker ifrån Thomas Johansson. Hopp, hopp, hopp! Här går det undan. Här de åker ut på det. Och har fem mark kvar. Var 736 som svängde runt. Det var ju Johan Karlsson från Åtvidaberg. Men det är Peter Fransson från Vimmerby. Före Thomas Johansson. Hemkoran i Askersund. Och sen då tredje platsen där. 716. 747. 740. Och är det möjligen mamma som står framför spikertornet och vinkar på här? Är det Peter Franssons mamma? Hon futtar på. Håll undan. Håll undan, tyckte jag också. Och det är väl inte så lätt. Peter gör något gott han kan där inne. Vi får se om mamma tänker att öppna naglarna också. Ja, ut på nästa varv. Tre varv kvar. Kom igen. Ja, det går det bra det där. Peter Fransson alltså före Thomas Johansson. 716, 747, 740. Och det är ju en vild kamp om tredje platsen också. Titta där borta. Vi åker överallt och så kommer Thomas Johansson. Nej, det gjorde han inte alls. Peter, han kan det här. Peter Fransson alltså. Och då har vi två varv kvar. Och mamma ser mer och mer orolig ut här nere. För det måste vara mamma. Ja, kom igen Peter, svara upp. Nej, du. Där sticker Thomas Johansson förbi. Nu ska vi se då. Peter har ett och ett halvt på sig att ta tillbaka första platsen. Ska han greja det? Det är Thomas Johansson från Lav. Och så är det ju kamp om tredje platsen är borta också, men den kan ju bara titta åt ett håll i taget. 716, 747, 740, 736. Det var väl så att Peters bil kanske inte ger full effekt längre. För nu åker Thomas Johansson fortare, drar ifrån. Och ska dagens vinnare heta Thomas Johansson från MK Ram. Stor applåd om han går i mål. Och det gör han, Thomas Johansson, MK Ram före Peter Fransson, Vimmerby. Vilken fight! Ge dem en stor, stor, stor applåd! Då får vi in 740, 716, 736. Och 747. Då ska vi väl titta.